Erik Ullenhag, regeringen har beslutat att kartlägga diskrimineringen av romer i Sverige under 1900-talet. Vad innebär det här i praktiken? Vi har en historia där den romska minoriteten i Sverige har drabbats av rätt fruktansvärda övergrepp. Vi har haft tvångssteriliseringar där man har tagit ifrån romer möjlighet att bli föräldrar, och det har varit på statligt initiativ. Man har förnekat rösträtt för romer och man har förvägrat skolgång. Och där handlar det om att vi ska samla in och dokumentera och också ta vittnesmål från den romska minoriteten om vad som har skett. Vi behöver få in det för att kunna sätta punkt och gå vidare. Det finns även andra minoriteter i Sverige. Varför är just romernas situation så speciell? Romerna har historiskt sett drabbats av övergrepp som är svårt att jämföra med alla svenska minoriteterna. Det är klart att de grupper som drabbas av förintelsen, romer, judar, har i den meningen drabbats av övergrepp som är ofattbara. Men i den svenska kontexten så är det så att vi har aldrig riktigt gjort upp med historien när det gäller just romers situation. Och klarar man inte att göra upp med historien, då är det väldigt svårt också att gå framåt. Det är dessutom så att romer idag kanske är den gruppen som är i störst utanförskap av de nationella minoriteter eller människor överhuvudtaget i Sverige. Den här vitboken som ska tas fram, vad är det tänkt att den ska leda till? Jag tänkte att man ska få en tydlig bild av vad som har skett i historien. Att staten ska erkänna det offentligas övergrepp mot en romsk minoritet. Att vi utifrån det ska kunna sätta punkt och gå vidare. Så vi kan bryta med den diskriminering som romer drabbas av idag. Och bryta det utanförskap som romer lever i idag. Tack så mycket. Tackar.